Linda Lindorps enorma bebislycka, nu utökas familjen, blir lippig. Det kommer en bebis i augusti. Vilken underbar nyhet! Datingprogrammet Bonde söker fru är en riktig långkörare. Sedan 2006 har Linda Lindorff åkt land och rike runt för att hjälpa ensamma bönder att hitta kärleken. Bonde söker fru har smygstartat. Och nu har den senaste säsongen redan smygstartat. Programledaren har varit och hälsat på årets bönder, Göran, Alma, Christian, Anders och Isak, för att tittarna och eventuella kärlekskandidater ska få möjligheten att lära känna dem lite mer. Och fram till och med den 12 maj kan de som kanske får ett litet extra öga för någon av bönderna skriva brev till dem, och alltså få en chans till romans i TV. Förändringen i Bonde söker fru. Vid det här laget kan Linda sin grej. Hon har rattat programmet sedan starten och i januari avslöjade hon ett riktigt roligt besked för alla hängivna tittare på sin blogg. Jag kan idag avslöja att Bonde söker fru kommer att förändras och framförallt förlängas. Det blir helt enkelt mer bonde i rutan. Vi kommer att utöka med 2 hela avsnitt och det är minsann rätt unikt i tv-världen. Bebislycka för bondedeltagaren. Och nu kommer ytterligare ett glädjebesked från Linda. Bonden Daniel, som sökte kärleken i tv-programmet 2021, ska bli pappa. Ännu en bondebebis på väg. Vilken lycka! Det är alltså Daniel som nu ska bli pappa. Svipa och se. Daniel träffade Klara i Bonde söker fru 2021, världens finaste par och en så stark kärlek, skriver Linda under bilden på Instagram. Linda Lindorffs glädje, så underbart. Vilken underbar nyhet, inte minst för Linda som var med redan från början av Daniel och Klaras kärleksresa, något hon tänker tillbaka på i inlägget. Jag är så otroligt lycklig för deras skull. Ofattbart häftigt. Jag minns första gången jag träffade Daniel, han sa själv att han var så blyg att det skulle bli svårt det här men se så bra det gick. Punkt. Vi pratade om drömmar och längtan och sedan fann han henne. Så underbart. Jag blir faktiskt lite lippig. Så fint. En bebis kommer i augusti. Så glad. Linda förklarar att hon pratat med de blivande föräldrarna, och enligt Daniel är det spännande, men nervöst. Precis som det ska vara.